Hej och välkomna till Lärartips i mars. Vilka har vi med oss idag? Anna-Lena. Martina. Och jag är Rakel. Härligt. Vi har ju massor som är på gång. Martina, vad säger du? Det här har vi ju längtat efter. Ja, men verkligen. Det här ser jag jättemycket fram emot. Detta är Malmö skolor som kommer att dela med sig av hur de organiserar för att utbilda personalen i Google-certifierad pedagog nivå 1. Där vi kommer också prata om varför Malmö satsar så mycket på detta i grundskolan. Så vi kommer ha några pedagoger från två av våra skolor som berättar om sitt arbete med detta. Jag kommer även ha en kollega med mig som också jobbar från centralt håll som kommer berätta om hur hon har bistått skolorna. Så detta kommer bli jättekul. Det här är ju faktiskt lite premiär, för nu den 11 mars är ju första GEG-lärarfikat som vi kör. Och det är ju en ny satsning att vi ska vara ett litet mer ett samtal kring olika ämnen med olika personer och ungefär en gång i månaden är det som vi har tänkt i alla fall. Så det här ser vi jättemycket fram emot, så att spara länken och hoppas att vi ses då. Strålande. Och vad gör man inför det här nu då? Finns det något sätt att förbereda sig? Ja, men om man är nyfiken på vad som ingår i utbildningsmodulerna för att certifiera sig som en Google-certifierad pedagog, så kan man gå till den här sidan där man hittar utbildningen för modul 1 som handlar om att lära sig grunderna i Google Workspace for Education. Och den länken kommer ligga i beskrivningen till den här inspelningen. Sen den 8 april, då är det så att jag och Anna-Lena har tanken att bjuda in er till något som är ett rundabordssamtal. Och vad ser du fram emot mest här, Anna-Lena? Ja, men det är ju just samtalet som det hörs i namnet. Vi tänker att vi har kring tillgänglighet diskuterar utifrån tre olika personer som vi kan stöta på i klassrummet allihopa. Och pratar om hur vi kan stötta och hjälpa dem på bästa sätt med hjälp av de tillgänglighetsinställningar och verktyg som vi har via Google. Och sen har jag ju någon liten tanke och vi får se om vi hinner med det. Men det är just att titta vad det finns för stödmaterial hos SPSM. Och om man tycker att det saknas material så kommer vi faktiskt efter det här samtalet gemensamt skicka in ett förslag på hur du kan förbättra det materialet. Så det tycker jag också känns som att vi är upp till kamp. Ja. Och den här sidan, det ligger också en länk i beskrivningen. Och det är ju så att det finns material som beskriver hur man kan jobba med tillgänglighet och manualer. Men jag vill gärna flagga för de här frågekorten. För det kommer vi ta upp under lärarfikat. Att det finns en översättning på svenska och hur man kan använda dem. Ska vi ta och titta på sista här då? Ja, det här är ju spännande. Äntligen Jonas och Martina och Anna-Lena ska vi ju få träffas. Och det är ju fantastiskt roligt att få kunna presentera att vi ska ha en community-träff med Google på Googles kontor under SET-mässan i april 2022. Och vi kommer ju säkert så många av er också vara på själva SET-mässan. Så jag har en tanke att om ni har sett på Twitter så har vi en hashtag som heter GEG Sweden som ett enda ord. Och om man står vid en monter eller har någonting så får man gärna tweeta ut och berätta att här kan vi ses på spontanmöten. Ja, det här finns ju en anmälningslänk också som vi kommer också lägga så att ni kan gå in och anmäla er till det här community-träffet. Det kommer bli riktigt kul och vi hoppas på att många vill komma dit och mingla och ta del av nya tips och träffa kollegor och bli kanske lite inspirerad att certifiera sig så som Martina berättade om där förut också. Och vi kommer att finnas tillgängliga för samtal och frågor och allt möjligt också. Perfekt. Det var ungefär det vi hade att komma med den här lilla korta sändningen. Kul, men vi kommer tillbaka. Vi hörs och ses. Hej då, hej då. Hej då.